inte ha spenat. Nej, jag vill inte ha. Men ska du inte ha spenat? Nej, jag vill inte ha. Åh, ni tjatar och ni gnatar. Har ni inte fattat att jag bryr mig inte ett skvatt. Det bönas och befalls, men jag lyssnar inte alls. För det blir som jag vill ha. Och jag vill inte ha spenat. Ska du inte ha spenat? Nej, tack, jag vill inte ha. Ska du inte ha spenat? Nej, tack, jag vill inte ha. Ska du inte ha spenat? Nej, tack, jag vill inte ha. Men ska du inte ha spenat? Nej, tack, jag vill inte ha. Åsnan, det är en vis och en vis som åsnan är Maria. Maria är en vis, ja ännu mera en vis än åsnan. Jag säger det inte lika uppenat och jag vill inte ha spenat. Nej, jag vill inte ha det så. Ska du inte ha haft den på? Nej, jag vill inte ha det så. Men ska du inte ha haft den på? Nej, jag vill inte ha det så. Åh, jag ber er snälla ge er. Sluta tjata på mig jämt. Det blir som jag bestämt. Ni kan lika, ni kan be. Inte bryr jag mig om det. Har jag sagt något blir det så. Och jag tar inte hatten på. Nej, jag vill inte ha det så. Ska du inte ha hatten på? Nej, jag vill inte ha det så. Ska du inte ha hatten på? Nej, jag vill inte ha det så. Men ska du inte ha hatten på? Nej. Åsnan är envis och envis som åsnan är Maria. Så annars håller hon annan tills hon blir alldeles.